Den här genomgången handlar om PQ-formen och nu är det del två. I första delen så tittade vi på var man kunde hitta PQ-formen på formelbladet och det är alltså första sidan som det ser ut när jag gör den här genomgången. Och vi tittade på var den kom ifrån genom att kvadratkomplettera x i kvadrat plus px plus q. Och arbetade med det fram till dess att vi hade våran formel. Vi gick också igenom ett exempel på hur man löser x i kvadrat minus x minus 12 är lika med 0 med hjälp av PQ-formeln. Där vi då identifierade p1 som minus 1. Observera att det ska inte finnas med något x i det värdet utan p1 är bara minus 1. Och sen så identifierade vi q-värdet. Vi stoppade in det i formen, förenklade och fick fram två stycken nollställen. Och vi testade för att se om våra svar var rätt och skrev ett tydligt svar. Nu ska vi gå vidare och titta på ytterligare ett exempel. Och då ser vi här att här har vi 2x i kvadrat minus 2x minus 40 är lika med 0. Och det överensstämmer ju inte alls med PQ-formen. För där ska ju x i kvadrat stå ensamt, men vi har en tvåa där. Så det vi gör i det här läget är att vi går in och så delar vi båda sidorna med 2. Och det innebär i praktiken att alla termer delas med 2. Det är lättare att undvika fel genom att dela varje term för sig med 2 än att skriva delat med 2 på hela vänstra ledet. Där är det lätt att man sedan missar en term. Så här har vi då x i kvadrat minus 2 delat med 2 ger oss minus x. Och här får vi minus 20. För att få fram p1 så vill vi ha en siffra framför x eftersom p1 motsvarar siffran framför x. Så i det här fallet då det inte står någon sätter vi dit en etta. Och 0 delat med 2 är ju 0. Så här ser vi då att vårat p är minus 1 och vårat q är minus 20. Så jag skriver ner det. p är lika med minus 1 och q är lika med minus 20. För vi ska ju tala om för den som läser hur vi har tänkt. Vi ska förklara var siffrorna kommer ifrån. Och vi ska också motivera varför vi kan göra en viss uträkning. Och det innebär att vi också ska skriva ner våra formler. Så nu när vi har identifierat p och q så går vi in och så skriver jag här x är lika med minus. Jag hoppar över att skriva, nu glömde jag plus minus här. Plus minus roten ur. Någonting delat med 2 i kvadrat och så minus. Här hoppade jag över att skriva p och q för där ska jag nu skriva in de här värdena som jag fick fram här uppe. Mitt p-värde är minus 1 och mitt q-värde är minus 20. Sätt inom parentes eftersom jag inte får ha två minustecken bredvid varandra. Vi förenklar, jobbar neråt, minus och minus är plus. Så här har vi alltså en positiv halva som är 0,5 och vi har plus minus roten ur. En halv i kvadrat eller minus en halv i kvadrat är 0,25. Och minus är plus 20. Så det innebär att vårt x är 0,5. Plus minus roten ur 20,25. Och det i sin tur är 0,5 plus minus 4,5.
Och det innebär att vårt x1 är 0,5. Och även här är det ju viktigt att tala om för den som läser hur man har räknat ut det. Så skriv upp den här delen och beräkna den sen. Gå inte direkt till x är lika med minus 4. Sen har vi x2, 0,5 plus 4,5. Och där har vi att x2 är lika med 5. Vi gör testet. Där vi hade att x1 plus x2 är lika med minus p. Och p var ju då lika med minus 1. Så minus p ska då ge svaret 1. Det innebär här att vi har minus 4 plus 5 som är lika med 1. Som alltså är okej. Sen har vi x1 gånger x2 som då ska ge värdet q. Och q-värdet vi hade i den här uppgiften fick vi till minus 20. Och då testar vi minus 4 gånger 5 är minus 20. Så det är också okej. Nu har jag testat så då kan jag skriva mitt svar. x1 är lika med minus 4 och x2 är lika med 5. Man brukar skriva dem i storleksordning. Därför har jag minustalet först. Och därför tar jag alltid minus på x1 och plus på x2. Det var den. Vi går vidare till nästa. Den har jag lagt här borta. Och här har vi ett lite större tal. Precis som innan så har jag ett värde framför x:et och det vill jag ha bort. Jag har 12 x i kvadrat plus 60 x minus 168 som då är lika med 0. Delar med 12 för att få x:et ensamt. Och då får jag x i kvadrat plus 5x minus 14. Är lika med 0. Ta reda på p-värdet, det vill säga det som står framför x. I det här fallet så har vi ett p-värde som är plus 5. Och vi har ett q-värde som är lika med. Har vi q-värdet är konstanten i det vi har tagit fram här uppe. Så q-värdet är lika med minus 14. Precis som tidigare har vi skrivit ner formen. Jag genar lite för att det inte ska ta alldeles för lång tid. Men den ska finnas med i alla dina uppgifter. Det är inte någonting man bara ska skriva ibland. 2. Vi har plus minus roten ur. Inom parentes delat med 2 i kvadrat minus. Vårt q-värde. Vi går tillbaka och ser vad identifierade vi p till? Jo, 5. Skriver i en femma där vi hade vårt p-värde i formen. Och q-värdet är minus 14. Vilket innebär att vi har x lika med minus 5 halva som är minus 2,5. Kan behålla det som bråkform också. Har vi tredjedelar så är det bra. I det här fallet så är ju det här exakt minus 2,5. Så då går det bra att göra om det till decimaltal. Här har vi 2,5 i kvadrat som är 12,25. Plus 14. Som då är 26,25. X är lika med minus 2,5 plus minus roten ur 26,25. Det blir mycket bättre om man räknar rätt så vi tar bort det här 26,25 och så skriver vi här. 5 delat med
2 och en halv i kvadrat är 6,25. Och då får vi 20,25. 20,25. Det innebär att vi har x är lika med minus 2,5 plus minus roten ur. Nej, inte roten ur, utan plus minus 4,5. 4,5 och då har vi x är lika med minus 2,5 minus 4,5. Det vill säga minus 7. Och x2 är lika med minus 2,5 plus 4,5 som då är lika med 2. Testa vårt svar. Hade jag fortsatt där uppe och med det som jag skrev fel så hade den här delen blivit felaktig. Vi tar x1 plus x2 som då ska vara minus p. Vårt p var lika med 5. Och vårt q var lika med minus 14. Kan vi passa på att skriva på en gång. Q var lika med minus 14. Och här har vi alltså minus 7 plus 2 som är minus 5. Och det är alltså minus p, för minus p är då minus 5. Om p är lika med 5. Sen har vi x gånger x2 som då är lika med q. Det vill säga minus 7 gånger 2 är minus 14. Så det innebär att vi får vårt svar x1 är lika med minus 7 och x2 är lika med 2. Och här är det då viktigt att komma ihåg att var någonstans vi ska hitta det här svaret, det vill säga att det är här uppe så att man inte råkar ta den här minus 5 och 14 och skriva in i svaret. Då blir det fel. Nu ska vi se hur det här påverkar. Här har jag ritat den här funktionen som vi hade ovan. Vi hade 12x i kvadrat plus 60x minus 68. Och det kan också skrivas som 12 gånger parentes x plus 5x minus 14. Vi löste det och fick fram att x1 var lika med minus 7. Det innebär, den här nollan innebär ju var någonstans funktionen passerar x-axeln. Och det gör den här vid minus 7 och plus 2. Tittar vi på PQ-formen så hade vi ju x är lika med minus 5 delat med 2. Det vill säga minus 2,5. Det är den här delen av PQ-formen, den som står allra längst fram. Och tittar vi på bilden här så ser vi att det värde vi har på symmetrilinjen är det värde vi får fram när vi tar minus p-halva. Så symmetrilinjen har vi alltså där x är lika med minus p-halva. Sen den här delen fick vi då till fyra och en halv plus minus 4,5. Så här har vi då plus 4,5. Går man från minus 2,5 och så 4,5 uppåt. Addera 4,5 till det så kommer vi hamna på 2. Och går vi då minus 4,5 så kommer vi att hamna på 7. Så värdet på den här talar då om hur långt ifrån symmetrilinjen som våra rötter ligger. Och det innebär ju också att är den här noll
så kommer extrempunkten att ligga på symmetridiagrammet.